Linus, lördags kväll i Skandinavium, seger mot Luleå. Hur känns det nu? Skönt såklart. Skönt med 3 poäng. Tycker att vi hittar in i vårt spel bättre idag än vi gjort tidigare matcher. Så att det är skönt att vi får lite belöning på att vi spelar bättre också. Vad menar du är bättre i spelet? Vilka delar? Men jag tycker framförallt att vi vinner fler kamper än vad vi gjort innan. Har ett bättre försvarsspel tycker jag. Haft mycket långa anfall på oss tidigare och sådär. Det tycker jag var bättre idag. Så att överlag ett steg i rätt riktning. Så att det är skönt. En lördag i Skandinavium. Ganska bra tryck idag. Hur är det att spela här? Ja, det är grymt. Det är det bästa som finns att komma hit och ha fansen i ryggen. Det hjälper oss mycket så att det är jätteroligt. Några matcher in på säsongen då. Om du skulle berätta lite hur laget står sig just nu, statusen. Vad tycker du? Svårt att säga. Så pass tidigt in i säsongen. Mycket nya spelare som du säger och vi behöver komma på rätt sida allihopa så att vi litar på vårt spel där ute och det gör vi, jobbar vi på dagligen. Och som jag sa så tycker jag att vi spelar bättre idag på just de här grejerna som vi pratat om. Och det är så vi får göra framåt också, ett steg varje dag så ska det bli bra till slut. Innan jag släpper dig ska du få välja en lagkamrat som du vill plussa lite extra idag, vem tar du då? Oj, Lasse gör det bra såklart. Sen Lasse kan väl få lite extra. Han satte dit en bra balja så att han kan få lite cred ibland också tycker jag.